Challenge Eyes gummibandsprogram. Du behöver ett gummiband med lagom hård spänning. Håll bandet med en spänning framför dig. Lyft upp armarna ovanför huvudet med samma spänning på bandet genom hela rörelsen. Sträva efter att låta armarna passera öronen. Håll i ovanläget cirka 15 sekunder. För sedan dina armar långsamt tillbaka till ursprungsläget. Upprepa 3-5 gånger. Håll bandet med raka armar ovanför huvudet med en spänning på bandet. För ner armarna bakom huvudet, pressa ihop skulderbladen och gå sakta upp med armarna igen. Upprepa 8-10 gånger. Håll bandet i axelhöjd med raka armar framför kroppen. Dra isär, förläng gummibandet. Föreställ dig samtidigt att dina skulderblad dras tätt in till varandra i rörelsen. Upprepa 8-10 gånger. Lås överarmarna ut med kroppen och håll gummibandet med lätt spänning och handflatorna uppåt framför kroppen. Rotera ut underarmarna från kroppen. Dra gummibandet samtidigt som dina skulderblad pressas ihop. Upprepa 8-10 gånger. Sätt dig ner och för gummibandet runt fötterna med sträckta eller något böjda ben. Dra bandet bakåt med överarmarna nära kroppen. Tänk på att inte sjunka ihop med överkroppen utan sträck på den. Upprepa 8-10 gånger. Denna övning kan också utföras stående om man hittar en stolpe eller liknande att fästa gummibandet runt. Upprepa samma övning, men denna gången för du armarna bakåt med armbågarna ut från kroppen. Upprepa 8-10 gånger. Avsluta passet med att sträcka ut bröstmuskulaturen. Vi blir ofta korta i denna muskel när vi sitter och jobbar vid skrivbordet. Stå mot en vägg, helst ett hörn, så att du kan ta spjärn mot väggen med din arm. Håll armen i 90 grader med överarmen horisontell. Vrid kroppen bort från väggen och känn att det stramar lätt i bröstmuskulaturen. Håll i cirka 10-20 sekunder och upprepa på andra sidan. Snyggt jobbat!